Gretchen här för Gretchen TV och allas TV. För alla som tittar på Gretchen TV är nämligen med på Gretchen TV. Jag vet inte hur det funkar. Så är det. Det är fredag, vi har det härligt. Jag är till sjöss, ute med båten en sväng. Visst är det mysigt. Viking Cinderella heter den. Nog om den. Men jag vill bara skicka en fredagshälsning till alla mina fantastiska fans där ute. Och glöm inte att rösta på söndag i I Love Europe-valet. Man kan vara för eller emot I Love Europe med Christer Sjögren. Jag tror det är det går ut på. Vad vet jag. Men ha en härlig helg. Jag älskar er nästan lika mycket som ni älskar mig. Och ni har väldigt bra smak. Glöm inte det. Så vi ses på ett dansgolv. Dansgolv heter det inte riktigt. Dansgolv. Snart nära er. Nära er snart. Jag vet inte hur det är. Jag är så stressad för jag måste upp och spela lite härliga goda bitar med kommunitetsgänget. Och ha det härligt. Så puss och kram från Gretchen. Jag som är Gretchen så ni slipper. Puss!